Ja, då kan jag spela på andra. Under nyårshelgen 2021 var Lexi med sin mamma och pappa och stora syster på skidsemester i de svenska fjällen. Plötsligt en dag så blev Lexi och hennes pappa påkörda i backen. Inga ben brutna, men på kvällen var Lexi lite på sidan av magen och fick feber. Sen så åkte vi hem och sen 2 veckor senare på natten hörde jag att det var någon som var uppe och gick. Och då var det Lexi som var på väg till toan. Då sprang jag dit och var på väg ut från toan och försökte kräkas. Jag tänkte så att hon hade ätit något dåligt, men sen som att hon hade jätte ont i magen. Och jag fick inte ens röra på magen. Så Erik ringer 1177, för då tror vi att det är blindtarmen. Så vi ska åka in till akuten, tycker 1177. Hon åker in till någon röntgen där mitt i natten. Sen går det några timmar och det kommer in 3 läkare till oss och säger att hon har en tumör. Wilms tumör. Det första som for genom huvudet var ju död. Var det första jag tänkte. Det var ju som någon sparkade benen på honom. Man var helt maktlös liksom. Det fanns ingenting man kunde göra. Kommer du ihåg vad din första tanke var? Ja. Att hon kan inte lämna mig. Jag kommer inte fixa det. När de säger det här till oss, då går Erik fram till Lexi, kramar om henne. Och jag sitter som förstelnad. Och en sköterska sitter och kramar om mig. Och jag vet inte hur länge vi satt så. Men det känns som en evighet. Wilms tumör är en elakartad njurtumör. Och det visade sig att Lexis tumör var 11 gånger 20 cm stor. Och i och med att Lexi blev påkörd i backen hade tumören spruckit, så det hade även droppat ner tumörvätska på urinledaren. Så läkaren fick operera bort både en njure och en urinledare. Och just nu pågår både strålning och en lång cytostatika behandling. Ska vi visa så alla datorer och grejer? Ja. Ser du? Mm-hmm. Och där är de kuddarna hon fick göra där. Man bara trycker på en annan knapp i huvudet och tänker bara att ja, nu kör vi på. Jag springer hämta nallen bara. Sen när allting är över, alla behandlingar och cellgifter och... Graden. Då kanske man bryter ihop och inte orkar. Men just nu så finns ingenting annat. Man måste bara orka. Det är bara läxa. Mm. Man vet inte hur hon klarar cancern. Pappa går ut med boken och förbereder. Även om det är ganska bra prognos så är det fortfarande en oro i kroppen. Så rädd är man hela tiden. Bara fågens huvud syns. Morfar sträcker sig upp och lägger fågeln på en gren upp i trädet. Det är också tufft att vara syskon i en sån här situation. I början, då blev jag lite orolig ifall hon inte skulle klara sig. Jag hoppas att Lexi blir klar med alla cellgifter och blir frisk. Något som hjälper många barn som drabbas av cancer är humor. Att följa sina idoler och att få skratta under tiden som de genomgår de långa och tuffa behandlingarna betyder jättemycket. Några som väldigt många barn gillar är Leif och Billy. Och det gör även Lexi. När jag är på sjukhuset då är det jättekul att kolla på Leif och Billy. Det är jättebra för att vara lite glad. Och idag ska hon få träffa sina idoler under en inspelning. Nej men hej, är det Lexi? Känner du igen oss? Det är Leif och Billy. Vill du komma in här, kan vi visa lite? Här sitter regissören. Då sitter jag här med hörlurar och så ropar jag så här: nej Billy, nu ser det för knas ut igen. Nu måste du peta i näsan. Men har du någon favorit mellan oss? Det är jag. Leif, säg mig. Leif. Billy.
båda. Du gillar båda. Det är bra är det svar. Det var lite pirrigt att träffa Leif och Billy idag. Jag tyckte att de var jättesnälla. Åh, du ritade en teckning till oss. Är det här? Är det här till oss? Mm. Titta vad fint. Hej Leif och Billy. Mitt namn är Lexi. Jag är 6 år. Jag har cancer. Min sjukdom heter Wilms tumör. Jag gillar att titta på er på min padda. Och står det Gud förbannat. Kram. Tack så mycket. Tack, vad fint. Tack så mycket. Åh, vad snällt. 1, 2, 3. Gud förbannat! Snyggt.